Med början i vår 2024 kommer alla inom hemvård att övergå till onlinehandling när man ska handla mat. Det är bra för personalen, det är bra för kostnaderna och det är bra, tror vi, även för de äldre. De kan då välja vilken matleverantör de vill för att få sin mat framöver.